första Europamatchen i HIF på 13 år. Ja, det ska bli kul. Varmt och skönt och härlig miljö runt omkring och fina arena, så det är kul. Du som har varit med ett tag, vad kan du tillföra förutom fotbollsspelet? Ja, kanske ett visst lugn här om vi känner oss lite stressade, men det tycker jag att vi har så mycket kvalitet så att vi ska inte bli skärrade inför den här uppgiften. Det tycker jag absolut inte. Hur bra känner ni till motståndet? Vi har kollat lite grann på video och det är ett bra bollskickligt lag. Jag menar, israeliska ligan är ju ett par snäpp över allsvenskan i ranking i alla fall. Så att, traditionsmässigt så har svenska lag också haft tufft mot israeliska lag, så det blir en tuff match. Hemma snackas det redan om nästa match. Det här ska bara liksom spelas av. Men du har ju ett varningens finger. Ja, nej, det är väl inte något jag har hört i alla fall. Jag har stor respekt för de här. Liksom. Jag har en del bra spelare och bollskickliga som sa. Sen ett vapen till är ju hettan imorgon kanske också. Då.